Spår 13 står det pop-piano på, och nu vet inte jag hur det är för dig, men i min värld så finns det ingen klang som är så karaktäristisk som just ett piano. Det sticker verkligen ut på ett sätt som inget annat gör. Nej, men det är faktiskt sant. Det är väldigt svårt att ta bort den klangen, faktiskt. Det här är ett piano. Det här är en av de grejerna som har varit med allra från grunden. Från låtskrivarstadiet. Det är en sån här grej som jag har valt att inte göra om. Mm. Jag har jättesnygga pianoljud i Native Instruments. Men jag tycker det är så snyggt det här. Vi kan lyssna på den. Det är smutsigt och enkelt. Och jag är väldigt svag för pianobasar. Mm. Här är en pianobas. Fast jag tagit bort i princip all bas på den. Vi ska kolla på det sen. Men vi kan lyssna först. Det här pianot är ju, man tänker ju inte på det så jättemycket i låten, tycker inte jag, men det hade du gjort. Jag känner att jag har här till varje gång jag hör ett piano, och speciellt, alltså även om det här är distat och skruvat på, så är det ändå där. Det ligger inte själv att smuggla bort det. Ja, det ligger ensamt i versen. Det är enda melodiska i versen, förutom sången. Men som sagt, det här är liksom helt bara gått på känslan. En limiter som tar i som bara... Rejält. Och sen en EQ som tagit bort i princip all bas. Och det är ju det vassa. Mm. Sen den här gitarrförstärkan då. Mm. Klassiska. Lite... Du har använt väldigt mycket gitarrförstärkare på det mesta. Det är väl genomgående kan man säga på det här projektet. Och så bara en... En halv. Och, ska vi se, det här är spännande. Vi öppnar den här och kollar vad det står. Mm. Ja, tag tillbaka lite bas och så här. Lite tillbaka. Men det här är ju... För att eftersom jag har utgått ifrån grundljudet som jag gillar. Mm. Där som jag fick känslan. Mm. Så vill jag inte ta bort det. Så istället för att ta bort det här så är då... Du pratar om den sista EQ:n nu. Då har jag lagt till det jag saknar på. Skulle säga är precis tvärtom mot den första. Så egentligen så borde de ta ut varandra. Men det kanske de inte gör. Det gör de inte. Vi kan lyssna på skillnaden. Mm. Här har vi då pianot. Med båda EQ. Utan den första. Väldigt basic. Och utan den sista. Okej. Okay. Här blir den så lite så här gammal bandspelare. Mm. Jag vet inte riktigt vad man ska kalla det. Jag ger mig. Ja. Mm, du har rätt. Jag har fel. Men det är alltså det ensamma instrumentet som är med och definierar ackorden i versbitarna. Mm. Mm. Piano. Tack.